Ja, vi är så stolta över Claes. Han har gjort så mycket och vi har fått vara med. Och han har alltid tänkt på oss. En bättre son än Claes kunde vi inte ha. Han levde väldigt intensivt. Det var full fart så fort han bara orkade. Så var det, och så har det varit. Ända sedan han var liten så var det full fart. Och vi brukar säga det, Lillan och jag, han var ju inte mer än 46 år. Men han har säkert levt 80 år.